Spännande möte. Ja, det är sant. Per Skoglund är här. Vi har redan börjat småprata lite grann. Nu ska vi prata om något annat. Vi ska prata V75 Malmö och då sa jag till dig, det är väl Jägersro travbanan heter, och då gjorde du så här och tyckte att det var fantastiskt vilka kunskaper du har. Ja, men vadå? Ja, men vadå? Gå ut till vem som helst och fråga vilken travbana ligger i Borlänge till exempel. Jag tror inte det är så många som kan att det är Romme. Nej. Jag kan Jägersro. Ja, det är bra. Det är bra. Men nu ska, ja, det är helt riktigt. Jägersro är vad som gäller V75 idag. Och vi ska prata lite hockey. Hör och häpna. Oj. Om du bara slutar imorgon med det du gör nu, vad skulle du göra då? Oj. Ja, eller hur? Ja, jag säger oj. Ja, eller hur? För jag menar, du är ju mitt uppe i någonting och det går ju rätt bra. Jag skulle ta sovmorgon kanske. Ja, men lite så. För det får man inte det här jobbet. Nej. Nu ska vi prata om Simon Mittman. Okej, vi pratar om en kille, en power forward i hockey. Han har gjort SHL-matcher för Djurgården, framstående i Hockeyallsvenskan i Vita Hästen. 26 år gammal. Slutar med hockeyn. Börjar som hästskötare hos Konrad Lugauer nere på Jägersro. Och sköter nu en av V75-favoriterna. Snacka om vilken vändning. Verkligen. Och vilken intresseförändring. Och den här Haram Boko, det är en väldigt speciell rackare som tränar speciellt. Kolla nu på detta. Travintresset väcktes genom att min far köpte lite ettåringar som han ställde ut i Eskilstuna. Och i samma veva så började jag väl att spela ganska mycket. Det gäller lite grann på V75 och V64 tillsammans med farsan då, för skojs skull sådär. Efter ett tag med hockeyn så kände jag att det gav mig ingenting längre, utan du lägger ner så mycket energi och kraft på det, och jag tyckte att jag fick chansen här hos Conny att komma ner här, och när jag väl fick den chansen och hockeyn var inte så rolig längre så bestämde jag mig för att lägga ner med hockeyn och testa på travet. Sen har du den här tävlingen här också. Jag har alltid haft en vinnarskalle och den får du med dig någonstans in i den här typen av sporten. Liksom. För mig är det ju perfekt att kunna få hålla på med djur som jag tycker om så mycket, samtidigt som det blir som en tävling. Liksom. Du måste leverera och hänga med i modern utveckling hela tiden, i träning, vad det nu gäller hästar. Liksom. Så att det är en ball verksamhet faktiskt. Det är väl inte en dröm som har gått uppfylld att kunna äga en häst med min farsa. Liksom. Och sen att det just blev Harran, det blev ju lite jackpot faktiskt för vår del. Inte för att han är en sån typ av häst, men han springer på en bra nivå och han ger oss mycket tillbaka. Så att, det är superkul. Han är ju lite stressad av sig sådär och har alltid... Så fort vagnen kommer på så blir han lite stressad av sig. Och vi har jobbat väldigt mycket med det mentala med honom på sista tiden. Och jag tycker vi har fått burit lite frukt. Det är lilla brorsan liksom. Så är det. Jag har ju ingen riktig brorsa så att, han får väl ta den platsen. Och man kan ju tycka man har någon bra connection med honom, men det vet man ju aldrig. Han är lite knepig sådär. Men det är, alltså jag tycker vi är väldigt bra bröder, han och jag. Väldigt många frågar hur liksom mina framtidsdrömmar ser ut och sådär, och vad min plan är med det här. Men just nu så har jag inte en större plan. Liksom, utan jag lever här och nu och jag vill lära mig så mycket som möjligt om yrket i sig och hästens anatomi och allt möjligt. Liksom. Och om jag får drömma mig bort lite grann så, om det gäller Harran då, så hoppas jag någon gång att han och jag får åka ner till Frankrike och tävla. Det hade ju varit en dröm. Långt från hockeyn. Ja, det är väl kanske då tävlingsmomentet, adrenalinpåslaget. Alltså med liknande. Det är ju väldigt många hockeyspelare som söker sig efter karriären till hästägandet i travet. Peter Forsberg, Mats Sundin med flera, tvillingarna Sedin och så vidare. Simon Mittman och Haram Boko dyker upp på V75 idag. Men det gör också en riktig publikfavorit. Han jag bara säger det då. Den här hästen, när han kom ut första gången och startade på V75, jag tänkte så här, men
Men herregud, ska den där hästen vara med och tävla på V75? Varför tänkte du så? Därför att han ser inte ut som någon annan travhäst. Han är liten, han är rund och knubbig, han har ingen speciell sätt att ta sig fram. Det ser ut liksom som han har häst, ja, jag vet inte vad. Men Olle Rolls, som hästen heter, som tränas av Mats Rånlund och hans sambo Anne Haglund, det är någonting alldeles speciellt. Innanför den där vita fläcken i pannan så måste han ha någonting som många andra hästar saknar. En oerhörd inställning. Han ska bara vara först alltså. Och han är stark som jag vet inte vad alltså. Och han imponerar ju mer och mer. Och förra vintern så hade han en jättebra period med många V75-segrar. Han har tagit 7 V75-segrar. Och han startar idag igen på Jägersro. Och det är många där hemma som tänker enkelsträcka den hästen idag. Hur tänker du? Kanske jag. Ska vi titta på systemet? Ja, vi gör det. Det ser ut på det här viset. Och jag har inte spikat Olle Rolls, men jag har med honom i en kupong. Då. Det är i 6:e avdelningen, häst nummer 2 där. Jag tror på Da Pepperboy och Turno di Azzurra. Men det här är just nu, för att det är en sällsynt rolig V75-omgång idag. Med högt och lågt och vänster och höger. Titta, det har varit lite politik där också. Ja, och mycket kan hända fram till V75 startar 16:20. Och vi drar igång vårt program i TV12 14:30. Välkomna då. Förra veckan då lönade det sig att hänga med i vårt program. Jag hoppas att vi levererar på samma höga nivå igen. Hur lönar det sig då? Därför att bra fråga. Informationen när hästarna värmer upp. Trav är ju olikt alla andra sporter. Därför att i en fotbollsmatch, de kommer ut, laguppställningen är klar, de bollar lite grann, så går de in igen och så börjar de spela matchen. Trav, där händer det så mycket innan starten börjar. De ska värma upp, man kan byta huvudlag, man kan konstatera att nej, men den tänker så taktiskt nu och då händer det här. Så spelpjäserna kan flyttas om och systemet ändras. Så därför ska man vara med när vi börjar 14:30.